Hei! Gillar du att spela in film? Gillar du utmaningar? Då har vi något för dig. Nov Marathon. En tävling där man gör film på tid. Du kan delta ensam eller med kompisar. Det enda du behöver är något att filma med, en dator och lite kreativitet. Vid startskottet kommer ni få ett sms med tre platser, tre föremål och ett tema. Är det bara att börja. Men kom ihåg att du bara har 24 timmar på dig.